Den ej återuppväckta fordran och preskription. Jag skulle vilja börja med en nästan lite filosofisk fråga, bara väcka tanken. Vad är preskription egentligen? Vad är rättsverkningarna? Är det att fordran utsläcks? Ja, inte riktigt. Det finns ju faktiskt några undantag från det där. Det tydligaste som framgår av preskriptionslagen, det är att du i vissa lägen kan kvitta mot en sådan fordran eller använda den för kvittning. Och sen finns ju också då det här institutet återuppväckande av preskriberad fordran som inte framgår av preskriptionslagen, men det finns visst stöd för det då i praxis och i doktrin. Så det här fallet är ju lite grann en, och jag ska komma till, det är lite grann en efterlängtad sammanställning av vad är det här institutet, vad innebär det och vad är kraven? Omständigheterna i korthet. Vi har en person som heter Thomas. 1991 så får han ett utslag mot sig. Ganska långt senare, 2014, så är det ett norskt finansbolag som förvärvar den fordran mot honom. Och då ansöker de om verkställighet. Thomas, han verkar ändå lite bevandrad i juridik, för han säger stopp, den här fordran är preskriberad. Men det tycker inte Kronofogdemyndigheten, så de börjar mäta ut. Thomas, han överklagar till tingsrätten och får rätt. Så tingsrätten anser att nej, men fordran är preskriberad. Problemet är att i mellantiden så har man börjat mäta ut. Så att i mellantiden så mäter KFM ut i hans lön sammanlagt den 58 000 kronor och betalar ut dem till finansbolaget. Med den här tingsrättsdomen i sin hand då, så tänker Thomas att nej, men nu är det väl bara att kontakta finansbolaget och säga tack, kan ni skicka tillbaka mina pengar? Men finansbolaget vägrar. Så att Thomas, han ger sig inte, utan han ansöker om betalningsföreläggande om att få tillbaka de där pengarna. Och det där överlämnas ju sen till domstol då. Tingsrätten säger så här, ja, det finns ju egentligen inga tydliga rättskällor om detta. Och utan det som finns det är att om man har erlagt betalning frivilligt, ja då kan man inte, trots att fordran är preskriberad, då kan man inte kräva tillbaka. Men det är klart att då ska det vara frivillig betalning. Här är det utmätning. Nej, han får tillbaka sina pengar. Det går till hovrätten. Och hovrätten säger också, ja, det finns inga riktiga rättskällor här. Det finns inget i lagen och inget i vägledande uttalande från Högsta domstolen. Så därför menar vi, ja, precis det omvända, att då finns det inget stöd för att han ska få tillbaka sina pengar. Och så Högsta domstolen då. Ja, som ni förstår av titeln på rättsfallet, så menar de att fordran då inte är återuppväckt genom den här utmätningen som gjordes. Och jag tycker den här domen, den är ganska kort men läsvärd om man vill titta på det här institutet, för att dels så innehåller det en ganska bra kort sammanfattning då rörande vad är preskription, alltså lite den här filosofiska frågan som jag väckte inledningsvis. Och sammanfattningen i den delen är ju att man säger att nej, det innebär ju egentligen bara att fordran inte är rättsligt indrivningsbar, som HD uttrycker. Sen har man också då med en bra beskrivning, lite kortfattat, vad är det här institutet återuppväckande av preskriberad fordran? Det här citatet sammanfattar ganska mycket. Man säger att en preskriberad fordran kan återuppväckas. Om så sker får det till konsekvens att borgenären på nytt kan framställa krav med rättslig verkan. Så
det här går ju egentligen utöver de pengarna som redan är betalade. Så att har man betalat en del och där så återuppväcker man hela fordran. Då kan borgenären ju fortsätta att kräva på den där som att den inte vore preskriberad. Får man uppfatta detta som. Ja, sen då när det gäller kravet på att det här ska ske så säger man att nej, men det är ganska höga krav. Och det ska vara någon form av befogad tillit att man verkligen vill erkänna den här fordran. Och så säger man att en betalning det skapar normalt som befogad tillit. Men däremot finns det undantag. Till exempel om man gör det under protest eller utmätning. Jag tycker utfallet är ju väldigt rimligt. Man kan ju säga att Thomas han gjorde faktiskt allt man kan komma på för att flagga för att det här inte är en frivillig betalning och han anser att den är preskriberad. Så att rättsfallet är läsvärt som sagt för rättsverkningen av preskription. För en sammanfattning av det här institutet återuppväckande av preskriberad fordran. Och så lite intressant också att man återigen, jag tror Michaela var inne på det i förmiddags, den här typen av uttryck, befogad tillit som vi har sett mycket i HD-praxis de senaste åren, det kommer här också. Ja, tänk på detta, det finns som sagt det här institutet och om man är gäldenär så ska man vara på sin vakt och tvingas man till någon betalning så ska man flagga. För att man anser att den är preskriberad.